Jaha, god morgon, välkomna. Kan ni höra mig? Jajamän. Vad bra. Ja, klockan är kvart över nu, så välkomna till det här första Zoom-mötet i kursen Operativsystem för civilingenjörer. Ni får gärna ställa frågor medan om jag säger någonting som ni inte hänger med på. Ni har förhoppningsvis fått mejl, eller det måste ni ha fått för att annars eller meddelande i Blackboard, för annars hade ni inte varit här. Jag ser 19 stycken. Det var 20 eller vad blir det? 17 studenter som är här. Jag tror att det var några till enligt listan, men vi får se om det dyker upp några ytterligare då. Jag vet inte om ni har hunnit titta någonting på webbsidorna som jag har lagt upp här, men tanken är den här att kursen operativsystem här, den går nu koncentrerad till maj, så att det är en ganska kort kurs. Den består av ett antal lektioner eller föreläsningar som jag håller på och spelar in. Det är långt ifrån klart än, och vi får se om vi får göra dem live istället för inspelade i förväg. Det tar längre tid än jag hade trott att spela in saker i förväg. Man sitter och förbättrar saker alldeles för länge. Kursen baseras ganska mycket på en bok som ser ut så här. Den heter Operating System Concepts, skriven av Silberschatz och några till. Finns i en massa upplagor och alla har någon form av dinosaurier på omslaget. Det här är nionde upplagan. Det är den sista som jag har hittat på papper. Sen finns en tionde upplaga som är lite nyare och modernare. Men finns bara som app då, så man får köpa den direkt från förlaget och sen läsa den i sin telefon eller på sin dator. Trivs man med det så är det den jag rekommenderar, för att den, ja, är lite nyare helt enkelt. Vi har också ett antal uppgifter vi ska göra här, inlämningsuppgifter. Labbar kan man kalla dem också. Och vi ska se om jag kan göra share screen på mitt fönster här. Kan ni se dem där? Nu försvann själva huvudfönstret här. Ser ni webbläsaren? Ja, det ser bra ut. Ja, bra. Ja, det är dels en labb 0 med introduktion till Linux. Sen finns det en labb om systemanrop, en labb om trådar och kärnmoduler, en labb om minneshantering. Då gör vi det simulerat. Och sen är tanken så här att betyget på kursen bestäms av hur mycket labbar man gör. Det finns lite extra uppgifter på varje labb, så man kan få betyg 4 om man gör tillräckligt många av. Och ska man ha 5 i betyg, så ska man hitta på och göra något eget litet projekt som är relaterat till operativsystemet. Om vi lämnar labbkursen här nu. Där. Om vi lämnar labbkursen och tittar på, nu försöker jag få tillbaka den där. Tittar på föreläsningarna. Vi ska se. Där, jag har gjort en planering här. Nu får jag göra en dela ut igen. Det gick inte. Här har vi en inte riktigt klar än, men planering. Jag ser att jag har lagt in ett antal Zoom-möten. Det är samma tider som det enligt schemat skulle varit föreläsningar. Om ni vill ändra på det, så kan vi kanske göra det beroende på om det funkar med alla scheman och så. Ni ser att de är inlagda. Sen har jag skrivit än så länge föreläsning 1-7, för att i och med att allting är på distans nu, så lägger man upp kursen lite hur man vill. Men som sagt, den är ju bara drygt en månad som den går, så att man får
Man får inte ta det för långsamt, för då kommer man väldigt fort efter. Tanken är då att ni ska titta lite på de här inspelade föreläsningarna. Ställa frågor på Zoom-mötena så att det blir automatiskt sån här sortens omvänt klassrum som man vill ha nu. Att man inte, det är inte jag som pratar på föreläsningen eller tiderna när vi träffas, utan då är det, får ni ställa frågor och så. Och vara aktiva. Och sen finns det då inspelade föreläsningar som sagt, som är på gång i alla fall. Sen har vi då labbarna här, jag har placerat ut dem på veckorna. Och ni ser att på slutet här, i början av juni, så kommer hemtentan då, som också är på distans. Ingenting är på universitetet. Med möjligen undantag för att om man har väldigt svårt att installera Linux på sin dator hemma. Det kan ju vara att man inte har någon tillräckligt bra dator att köra VirtualBox eller vad det kan vara för någonting. Så kan man få jobba i en datasal på universitetet i den nere i källaren, T002 tror jag den heter. Den är ju en riktig basilmagnet, så den kanske vi vill undvika helst. Ja, var det något mer jag skulle säga? Låt mig kolla. Jo, man ska fylla i den här vanliga fuskenkäten då innan man får lämna in några uppgifter. Den är ju kanske inte så svår. Vad menas med plagiat? Ja, är det en sorts jordbruk eller vad är det för någonting? Tanken är bara att medvetandegöra om det här med att man ska göra uppgifterna själv och så. Och samarbetar man, det får man göra, så måste man ange det. Alla nyheter publiceras som anslag i Blackboard. Och ni har också lite gamla tentor att titta på om ni vill. De videofilmade föreläsningarna finns här på YouTube som en fy vad jag ser ut som en playlist, och första lektionen, ja, den handlar om kursen, den upprepar ungefär det som jag säger här idag då. Jag kommer att spela in de här Zoom-mötena också och lägga ut dem så att ni kan titta på dem i efterhand eller om någon missar dem. Ja, läsanvisningar till boken finns också. Boken är ju väldigt tjock och det är en del avsnitt som man kanske inte behöver gå igenom lika mycket då som andra. Okej, frågor. Någonting som jag har glömt. Ni är välkomna att fråga både i med mikrofon eller i chatten här kan man skriva frågor om man vill. Ja, jag har en snabb fråga angående hemtentan. Ja. Och jag, det kanske är lite tidigt att veta det just nu, men eftersom att det är hemtenta, kan vi förvänta oss att det är liknande upplägg som gamla tentorna då? Ja, det är ganska likt. Det kommer ju vara, i och med att det är hemtenta, kommer att göra som så också att man får ha boken och vad man vill. Okay. Det gör ju att frågorna blir lite mindre av typen vad är en smurf, och så ska man ha definitionen. Utan det blir mer att här har ni ett scenario, gör det här. Ja, jag förstår. Okej. Okay. Det var det. Ja. Men jag har en fråga. Mm, yeah. På Zoom-mötena, kommer man behöva komma in ifall man själv har en fråga, eller ska man komma in på varje Zoom-möte? Ja, det får man välja själv. Om det är några andra som har frågor så kan det vara intressant att höra någon. Men som sagt, jag kommer att spela in dem så att jag lägger ut dem på YouTube sen. Så att om det var någon som frågar något så får man höra det ändå. Så att det är inte så att de är obligatoriska att jag tar upp närvaro eller något sånt. Okej. Jag har en till snabb fråga om Linux-installation. Ja. Är det något speciellt krav? Det kanske jag kan hitta någonstans på hemsidan. Men är det något speciellt krav på vilken version man ska ha eller något sånt? Nej, hyfsat modern version. Och alla Linux-distributioner använder ju
samma Linux-kärna fast i olika versioner och olika gammal. Har man en hyfsat modern Linux då så, så funkar det bra med vilken som. Det är till och med så att den gamla boken som finns på papper då, den har en lite äldre kärna om det är, ja, nu kommer jag inte ihåg nummer på honom, men det finns beroende, ja, man kan titta i boken så finns det instruktioner både för den gamla kärnan och i den nya upplagan av boken där, som är, inte är på papper då, så är det lite nyare. Okej. Det finns också, ska jag säga, en virtuell maskin som man kan ladda ner från bokens webbplats som man kan installera i VirtualBox. Ja, jag kommer att sitta här och vänta på frågor så får vi se om det dyker upp några. Ja, här kom en fråga direkt som inte jag hade sett. När lägger jag ut labbar och så vidare? De finns. De ligger då på den här webbsidan som finns länkad från Blackboard. Och tittar man på dem då så... tittar man på inlämningslistor här så finns de här. Och till exempel nummer 0, introduktion till Linux. Det är bara lite kom igång med Linux om man inte har jobbat med Linux förut. Och nummer 1, systemanrop. Så att labbarna, kan man tillräckligt mycket så är det bara att sätta igång och jobba med dem direkt. Det går alldeles utmärkt. Ja, där var någon som hade visat en länk också som finns där. Ja. När ska labbarna lämnas in? En i veckan eller innan kursens slut? Ja, tanken är att man ska göra dem under kursens gång och sen lämna in dem allt eftersom. Men senast sista dagen på terminen som är det söndag 7 juni eller något sånt där, allra sista dagen. Lämnar man in dem därefter så, ja, då hamnar de i högen med saker som ska göras, med gamla saker. Så att då tittar jag på dem när jag hinner, vilket kan bli väldigt långt senare. Så tanken är lämna in labbarna allt eftersom ni blir klara med dem och senast innan kursen är slut. Jag har en fråga angående projektet, det lilla egna projektet man kunde göra. Ja. Kommer du lägga upp några exempel eller finns det några exempel från förra året eller är det lite helt upp på egen hand? Ja, en del av projektet är väl att man ska ha förstått så mycket av operativsystem att man kan komma på någonting som ligger inom rätt område. Men det finns ett par förslag där att man ska jobba med Linux-kärnan och bara kompilera den, tror jag var ett av projektförslagen som jag hade hittat på då. Det kan ju tyckas vara ganska lite att kompilera Linux-kärnan, men det visar sig att det är rätt mycket jobb att kunna göra det. Tack. Ja. Det är inte tanken att det ska vara ett stort projekt, utan det ska vara ett någonting litet som inte tar allt för lång tid. Vi har ju som sagt inte så lång tid på oss i kursen att göra saker. Du sa att betygen påverkades beroende på hur mycket du gjorde på labbarna och projektet. Ja, där. Ja. Hur påverkar det då med tentan? Den är bara godkänd och icke godkänd. Det är liksom en kunskapskontroll att man har fattat grunderna, skulle man kunna säga. Okej. Okay. Mm. Är det någonting mer eller kan man lämna ifall man inte har några frågor? Ja, nej, jag sitter bara och väntar på ifall någon har några frågor. Så att, som sagt, jag kommer att lägga ut det på YouTube ändå. Så att man behöver inte sitta kvar och bara lyssna. Yes, hörs vi. Okay. Ja. Precis, Janna. Tack så mycket, vi hörs. Ja, hej. Bra, hej. Tack för det.